Alltså jag kommer fan aldrig dissa pistoler längre på PUBG. Får på fet ljuddämpare och så... bara kryper runt. Speciellt med G18C alltså. Jag sitter och plockar. Asch, vad det regnar. IRL? Ja. På riktigt. Inte här. Titta, jag har högst åter hållet då. Fan vad fönster jag har. Ja. Så är livet när man är rik. Oj då, där borta var det mörkt. Det är fönster. Ja, det börjar precis. Anton? Helvete vad det regnar. Har du lust att kasta mig till en annan kanal? Varför då? För att ni sitter och gör väldigt mycket ljud. Och det är bara jag och fyra pers kvar här. Så. Och jag vill vinna det här gamet efter det. Efter den playen.